AI har ju fötts i flera omgångar kan man säga. Det, redan när datorerna kom från början så var ju människans tankeförmåga var ju en stark inspirationskälla. Och redan Turing och von Neumann pratade ju om hjärnan, om AI, om schackspelande datorer, om datorer som skulle kunna göra allt. Redan Ada Lovelace fantiserade ju om en maskin som skulle kunna göra allt, så det har ju funnits hela tiden. Den riktigt stora bubblan som föregick den nuvarande, vi är ju inne i en enormt kraftig bubbla, kom ju någon gång på 80-talet och slutade på 90-talet. Och den drevs mycket av expertsystem, hype. Det fanns ju också de här neuronnäten som blev populära nu. Men tekniken var inte riktigt där. Det gick att göra ganska mycket och det skapades väldigt mycket värde redan då. Fortsatte att skapas värde, men att förväntningarna var mycket större än vad tekniken kunde leverera. Så att det kraschade med en smäll, och på 90-talet och framåt så inträdde ju den så kallade AI-vintern, då det inte fanns nästan några forskningsmedel att få för AI-forskning. Det som har hänt nu och sen 2006 ungefär är ju att tekniken levererar. Vi har tillräckligt starka datorer för att driva neuronnät, som är den teknik som nu levererar spektakulära resultat. Och det tillsammans med de stora mängder data som finns på internet gör att vi kan träna, som man kallar det ju för att träna maskininlärning. Vi kan träna system som har en otrolig kapacitet för bildigenkänning, för talförståelse, för översättning, för allt möjligt som vi kan komma på.